Står vi här med Mattias som är en av arrangörerna för eventet idag, eller hur? Yes. Yes. Kan du berätta lite om hur dagen ser ut? Dagen kommer se ut som att vi har 16 pojklag och 7 flicklag som kommer spela aktivt hela dagen. Så kommer vi ha massa aktiviteter under hela dagen utanför arenan. Kan du berätta lite hur det här eventet startade? Det här eventet startade om att en brandman, Jeff King, ville göra någonting för Södertälje, alla ungdomar. Han ville ha relation med allihopa. Så han frågade ett par stycken brandmän om de var intresserade att ställa upp och göra en fotbollsgrupp i Södertälje. Ja, och vi tackade ja allihopa liksom. Det var ingenting mer med det. Här står vi fjärde året i rad liksom, och träffar ungdomarna och bygger upp en relation med dem. Träffar dem varje dag nästan i skolan och sånt här. Och det är ingenting sånt här längre liksom, när vi kommer till skolorna. Vart brinner det liksom? Det är när det är räddningscupen. När ska vi få möta det där? I år är det vi som ska vinna och sånt. Några spelare från Vittra. Kan ni berätta lite, hur går det för er? Ja, det går väl helt okej tycker jag. Vi har förlorat första matchen dock, så vi är ju B-serien. Men nu, vi har vunnit en match med 4-0, så nu ska vi möta Ronna. Så ja, vi är ganska taggade inför det. Ja, det kan jag tänka mig. Vad tycker ni om att man arrangerar en sån här dag? Jag tycker att det är bra. Alltså det är bra för ungdomarna, tror jag i alla fall. Så får de inte göra. Mm, absolut. Vill ni hälsa något till alla andra som spelar idag? Ja, lycka till allihopa. Bra spelat. Ja, lycka till. Nu står vi här med Samori. Hej! Hej! Vi har hört att det i år är också störst. Stämmer det? Det stämmer, det stämmer. Vi har fått in 16 av totalt 19 skolor. Och med det har vi slagit rekord. I och med att det var 12 skolor förra året. Och det var rekordet då. Så 16 skolor i år. Så det är kul. Vad roligt. Då hoppas vi på full pot nästa år. Verkligen. Det är inget snack. Nästa år får vi med samtliga skolor. Absolut. Och du är sista nu. Vill du hälsa något till alla som spelar nu då? Ha kul, ha kul, ha kul. Det är det viktigaste. Ha roligt. Vill du hälsa någonting till andra som spelar idag? Att de får lycka till och spela bra. Att de inte tycker ner varandra. Det ska vara roligt för alla. Ledare för Team Favela. Hej! Hej! Berätta lite, vad gör ni här idag? Idag framförallt så det är vi One Music som står för ljudet. Så vi har riggat upp det där. Kör lite boxning med lite killar som tog sig vatten över huvudet och boxades med mig. Nej, vi kör lite boxning. Har med hundarna här, glider omkring. Surrar lite med fritidsledare och ungdomar. Och bara försöker hjälpa, bidra till en bra stämning också. Vi fryser också, precis som alla andra. Det är otur med vädret idag. Ja, det funkar ändå. Ja. Men ni har varit här varje år, eller? Nej, senaste 3 åren har jag varit med. Okej. Okay. 2 eller 3 mest. Ja. Mm. Hur tycker du att det har varit då, de här 3 åren? Hur har det liksom utvecklingen varit? Ja, alltså det har alltid varit bra. Men det blir mer och mer folk som kommer hit, organisationer eller representanter. Bättre uppslutning. Jag tycker det är bättre stämning också. De lär sig hela tiden. Jag tycker de är jätteproffsiga och gör det jättebra. Räddningstjänster. Mattias Michel framförallt. Grym kille. Alltså. Vill du hälsa något till alla som spelar? Alla som spelar? Ja, alltså. Jag tycker att... Eller jag har inte sett alla matcher så det måste vara rätt, men jag tycker att det är kul att alla ställer upp. Och ni framförallt som kämpar på, inte håller på och gnäller och inte tjafsar, ni som har lärt er att man ska rikta energin mot sitt mål. Bra jobbat, ni andra ni har lite jobbat på. Hur hon känner, hur hon känner, hur hon känner, vad jag känner, vad jag känner, hur hon känner. Hoppas att hon känner likadant, yeah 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 yeah, att hon känner likadant. Att hon känner likadant, yeah. Att hon känner likadant, yeah. Från tid till tid är jag iväg. Undra då har hon det väl. Undra då om hur hennes värld skulle ändras som ett... Nu står vi här med en spelare, vad heter du? Jag heter Kajsa Svensson. Och du spelar för? Persögenskolan. Vill du hälsa något till de andra lagen idag? Ja, lycka till. Och jag har sett att en del har spelat jättebra. Och då blir jag väldigt nervös själv, men lycka till! Vad tycker ni om den här dagen? Alltså det ska bli jättekul, jättetaggade. Det är roligt. Hur har förberedelserna varit för den här dagen? Ja, vi har laddat väldigt mycket och
prata taktik och grejer. Ja. Och har ni kört någon match eller ska ni köra? Vi ska köra efter den här. Så vi är nästa. Ja. Är du nervöst? Väldigt nervöst. Väldigt nervöst. Har ni tränat mycket nu då? Lite. Lite. Försöker spela ihop vårt lag. Vad tycker ni om det här eventet? Jag tycker det är jätteroligt att de har sån här event. Nu står vi här med Magnus. Hej. Hej. Kan du berätta lite om ert arbete här idag? Ja, vårt arbete är, vi ska ju möta ungdomarna och träffa speciellt de här årskurs 9 som snart ges ut på gymnasienivå här. Och skapa en dialog och så att de får träffa polisen i en väldigt neutral och varm och mjuk miljö istället för att träffa dem när någonting har hänt. Så visar vi här liksom och gör dem lite nyfikna på polisyrket också. Vad tycker du om ett sånt här event? Det här är helt klockrent. Alltså, Södertörns brandförsvar ska jag aldrig kredd till det här. Det här är jättebra. Skolungdomar får träffa varandra från olika skolor, skapa nya kontakter. Man ser att man är på samma nivå, på samma plan. Och sen så kommer ju Team Favela och andra organisationer kommer ju hit också och gör reklam för sitt. Det är bara jättepositivt. Absolut, vad roligt. Vill du hälsa något till alla som spelar idag? Ja, alltså lycka till. Och gör många mål här nu. Ja, nu står vi här med några spelare från Pärsagsskolan, eller hur? Yes. Det stämmer. Berätta, är ni taggade inför matchen nu? Ja då. Ja visst. Ja, men det ska avstå liksom, det är bra annars. Ja, det är lugnt. Roligt. Vill ni säga någonting till alla andra som spelar här idag nu då? Ja, lycka till liksom. Ja. Förväntningar på dagen? Förväntningar? Ja, jag har varit med nu sedan starten, så det är nog tredje eller fjärde året. Och förväntningarna, jag såg väldigt fram emot den här kuppen. Det är extra mycket lag, alltid roligt att träffa nya ungdomar och lära känna nya människor. Vad tycker du om dagen så långt? Jag tycker det har varit jättekul och jävligt bra alltihopa. Jag har haft mycket kontakt med artisterna som har uppträtt precis här och släppt av dem på station. Jag tyckte det var en fröjd att få kolla på dem uppträda. Och jag tror ungdomarna också tyckte det var kul. Matchen har varit bra, jävligt hög nivå. Bra sak helt enkelt. Vi närmar oss slutet nu. Vill du hälsa något till de här som ska gå in i final nu? Ja, just det. Jag önskar dem god sportslighet och många mål. Ja.
sammanfattning av dagen? Sammanfattning är mycket nöjd faktiskt, väldigt nöjd. Bra finalen, dagen har gått ganska smidigt till. Ja, vi har haft bra aktiviteter och alla verkar nöjda och ja, vi har haft fler lag än någonsin. Så en bra dag, absolut. Ja, och för nästa år, vad har du för hälsning? Nästa år, ja nästa år, vad ska man säga? Vi skulle vilja definitivt ha fler tjejer som kommer hit och spelar. Vi hade bara 7 lag i år, vi ska kanske se till att vi kan ta årskurs 7, 8 och ner hela högstadiet för tjejsidorna. Fler aktiviteter kommer vi ha nästa år. Vi hade klätterväg som inte dök upp idag, det var lite synd. Men fortsätt i samma andan helt enkelt, det har varit jättekul. Absolut, och avslutningsvis en hälsning till alla som har tävlat idag. Ja, bra spelat. Och tack för att ni var här. Alltså utan dem så är det ingenting. Vi är jätteglada och nöjda. Det är vår bästa dag på jobbet helt enkelt. Tack. Ja. Production.